Ett glas. Och en mun. Man kan göra mycket med. Vill du veta vad? Ja, precis, men den kommer ju att åka i golvet snart, alltså den där skärmen. Och då blir det 1000 bitar utav det. Jag är fel, kan du slita nu? Roligt! Vad fan? Ge upp! Wow! Fan snygga!